HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Nej, jätteskoj. Jag fick komma in lite otur för Gunnarsson. Det var det som blev min chans in i det här och jättetråkigt för han. Men som sagt, kul att vi lyckades med det här som förening och allting. För jag vet hur mycket det betyder för hela Jönköping. Hur var matchen idag för dig? Det var en ganska tuff match tycker jag. Det var ganska mycket att göra. Men över tre perioder så tycker jag det är riktigt jämnt. Och sen i tredje, tråkigt att vi tappade, men det blev så vi blev lite passiva. Sen i fjärde tycker jag att Björklöven är mycket starkare och trycker på mer än vad vi gör. Men sen har vi fått powerplay och det var det som avgjorde då. Du har spelat många år i HV71. Vad betyder det för dig att vara med om det här? Nej, men det är jättehäftigt med tanke på att jag känner många bra i laget och i föreningen och många kompisar och sådär. Och så vet jag hur mycket det betyder för hela Jönköping som hockeystad. Stort grattis. Tack.